Jag jobbar. Du var ju nyss i våran studio, ja. Och nu har du dykt upp här som gumman i lådan. Vad känner du när du ser de här siffrorna som står just nu? Alltså, vilken jävla härlig stund alltså. Det är alltså helgseger. Det är en segerhelg för SD. Det är ett segertåg. Det är ett segertåg och det är ett segerhelg för oss på SD. Ja. Eller, inte bara jag utan alla. Eller hur? Tror du att det här resultatet kommer stå sig, eller hur mycket vågar du ta ut segern i förskott? Nej, jag vågar inte ta ut den faktiskt. Men jag, efter några glas så tänker jag att jag gör mitt bästa.